Gjordes Hape, förjarmästare, inte Ebbe Streimer, eller NSUI? En av huvudorsakerna till att det Gjordes Hape är att vi innan oss system i mitten Hape, NSUI, Ebbe Streim, hur Hape steg sig näck bäst. Out har man 18 steg och tar kunde vinna. Ut har man dessutom fick där 13. Här Ebbe Streimer bara fick 3 till dömes. Så utom innan oss system mitten has 3 topplinjer står Hape sig näck bäst. Hape har ju också en från ur ända och på kapgrare. Tar out av sista tjej stegen till sista träningen och fick där 2 här NSUI som var närmast kappingen i det bara fick 9. Så det är inte att Hape stod så bättre i topptes någon samstundes som det bästa ändan gör det att Hape blev mästare. Men Hape de är ju flyr distan mot dem luckily någon på hemmaväl och utväl. Så tar tog in att mot topplinjen. Ja, det kan man säga. Tar hvis man ser bort för hästen innan det distan med topplinjen så fick Ebbe Streimer chase i flyr en Hape i år. Men Hape kan man säga drog in i toppdistan som där hade klarat månader bättre. Men tar vi to som det fotbollsligan lig kvätt är det som så är avgörande att kappningen om FM blir avgjort. Ja, det är som vi där inne långt i första spårningen vi topptesten att där toppprofilerna slår till i topptesten och det gör du har bjärnor så tar tappat upp bara den ena distan mot NSUI och jag var snart topptesten out of 6. Och så till ändan tar det verkligen sansarerat och kappingen ska avgöras och då nu blir det tälja ordentligt alltså folk tälja sti och vad händer nu så vi tappa att ötten för att tappa inte blir för stora och tar det att man säger drunge blood män och tar vi du har bjärnor tar vi då bättre än alla. Och kväll skulle vi finna där bästa spelarna bägge män och kvinnor men för helt du är den bästa spelaren som man gör. Lunch helt det var Christian Jakobsen känner så han för treningar och kapitchen det var han nekta bästa offensiv spelaren i kapitchen i alla förrun. Så han kom och Ebbe Streimer och Orta vi Daniel Ottsen och vi Arnbjörn Hansen och Örlund som Orta tog över. Men det var från Benjamin som Lucas som sätter standard till ändan och visste sig ordentligt till ändan och han som ständer efter som bäst spelare i år samlar sig. Men kvar spelar helt och Lotus har störst tutning för sitt liv i första kapingen. Ja, det är enkelt spelare och ett liv som har öjla stor tutning. Öjsnet om man lackar linan. Vi har en Jan Krosla Paulsen som skorar näck mål i Sore. Vi har en Simon Hansen som dominerar Sante. Vi har men man kan säga från Benjamin han gör det Hape till mästare så han har varit han med som häver allra mesta sida men över så gör det Simon Hansen kanske öjsnet att vi öjna för inte flott 9 så men att det här är vi inte fråga är bench för. Kväll helt du största vänbrott i kapingen. Kanske inte också ändå spelare men kväll är vänbrott. Talie som över skuffa med mest är nog på 60 då som är matte mer nog snägga väl. Då blir jag visst 12 lätt svingar en ordentlig nydur. Kommer så inte att för sig till helt ändan men samla sig är det största vänbrottet som blir till på 60 då tar det satta plats. Det har flott AP och FC Sora nyer. Kvui blivit det just hese felen som roker nyer. AP för nyer utav var nektar inga stadie. Hinneberg var öliga jön och det visste sig att Björn Fjärs fick tidigt sig samman till att sätta sig upp till några enskilda dister som tar så vunnit. De så vi har inte gjort FC Sora så ösnä. Men här var öliga takt med till dig och det var visst en 2-2 dister som ända är sant som avgjort i allt så mycket fall till FC Sora så för det här skulle så här var det bara ja häppnes som skulle till och det här Björn Fjärs vi ser akkurat så Ampetet var nekringast och Hinneberg till att ett annat skulle ni. Men hur spelar till att Björn Fjärs som kanske nek mindre grundade än AP här i huvudstaden och FC Sora som kanske här och stora parter Sora nu så att högklar eviliva framför Hesa Berlin. Det viskar som ju är att Björn Fjärs klarar som sagt att täcka sig samman. Tar fink och klar ordentligt avsmörningar särskilt i Eströden att det var då i mån där tappat och vi kanske se 8 mål och mot Rubstreime men så knappt läs vunder grundat att i havn och så så tar Lucas som fick tidigt samman. Tar ända visst någon en målstycke som var neckvärjen efter Sorøy men han lyckas fint att tidigt samman så det målet det som gör det att det är akkurat klarat. Har du också kvar helt om det första kapingen som man är nu gör det som hon är värre. Hon är väldigt spännande. Vi såg då ta i 2 omförår efter så anar vi inte bland några 2 eller 3. Vi visste helst kvar för 9 och kvar för vi Europa Cup och Europa Cup blev inte bestämma för ny givetuine som en spännande kaping här kvaliteten helt speciellt. Ja, men vi får tacka Helga L. Pedersen som är vi med köra Sverige för år och för kväll. Tack för det.